Hej äh, igen! tänkte vi kika lite på äh, exceptionhanteringen. Det kan väl inte skada? Äh, det gör vi. Vi tittar på hur jag gjorde. Så, jag har slängt upp den här. Äh, I uppgiften så sägs det att man ska fixa ett specifikt eget exception och du har du lärt dig i guiden, så att du har lärt det på ett annat ställe. Och Vi gör ju bara tomma klasser, som här. Guess exception. Där. Den är ju bara en tom klass som extenderar basklassen för exception. Det är ett arv, det är, också, det är någonting som vi kommer titta på mer i nästa kursmoment. Just nu nöjer vi oss bara med att så här definierar man ett nytt eget exception. Och när vi då vill kasta det exceptionet inuti vårt spel, som här när man gör gissningen, så får man bara gissa. Man ska gissa mellan 1 till 100, så om det är under 1 eller större än 100 så frågar vi ett nytt guess exception med ett meddelande. Vi kan bara dubbelkolla att det blir så med. Vi gissar 101. Oops! Yes, det vi exception. Så vi kastar exceptionet och uh, your guess is out of bounds. Och uh, Ja Beroende på hur vi har gjort vår våran egen exceptionhanterare så får vi ut felmeddelandet och så kan vi se, vilken, vi kan se ungefär vilken rad som själva exceptionet kastades på. Då. Men jag vill egentligen bara visa dig strukturen för att jobba med egna exception. Och jag tror sen när vi, när vi gör koden större, när vi kommer jobba mer med egna moduler som vi puttar in i ramen för ett, ett ramverk där de samverkar med ramverket och andra moduler. Så tror jag att vi kommer se att ja, men det, det finns någon poäng att göra sådana här egna, egna modulspecifika exception eh, istället för att använda de där som hade funkat naturligtvis. Men tror vi har en liten poäng med att göra det. Vi kan koppla dem närmare våra moduler. Jag ville bara visa hur det funkar. Vi nöjer oss med det. Här. Jag tror du är snart redo att koda på, va? Lycka till! Jeps.